närbilden. Närbilden kom som en chock. Ett intrång. Farligt. Lite obscent. Lustfylld. En utmaning. Att titta in i kameran så här. Att låta pupillens mörker fånga upp alla drömmar. Alla hemligheter. Jag som bara finns till på vita duken. Jag kan ändå titta in hos dig. Betrakta dig. När Greta Garbo kom från Tyskland 1925. Hon hade filmat Den glädjelösa gatan hos Pabst. Då sa hon att närbilden, den nästan krossade henne. Att konfronteras med den där stora, mörka kameraapparaten. De var jättelika på den tiden. Det gav henne en skräck. Och hela ansiktet började darra. Det ryckte i kinderna. Hakan började leva ett eget liv. För första gången så stod hon inför den totala ensamheten. Det var bara hon och kameran som registrerade. Det här berättade hon för mig ute i Filmstan. Filmstan. Det var Sveriges Hollywood. Jag bodde där då, numera obeboeligt. Så jag flyttade till Köpenhamn, till Nordisk Films gamla ateljéer. Där finns atmosfär. Där gör de fortfarande film. Att bli till inför kameran, det är samma under varje gång. Jag minns första gången, det var här Oscar den andre mötte kungen av Siam 1897. Jag är tredje roddaren från vänster där. Ni ser den, va? Han som sitter bakom åran. Jag hade klätt ut mig till kille. Lars, jag har ett problem. Ett stort problem. Jag har hört att du är en djävul med skådespelare. Jaha, på vilket sätt? Ja, det jag inte vet. Och nu har jag träffat dig. Och jag kan ju inte föreställa mig att en man som är så trevlig, så sympatisk, ser så bra ut, som du kan vara en jävel. Hur är det nu? Nej, men det är så det, förstår du, att tidigare där jag jobbade, där var jag mycket sån intresserad i tekniken. Och så tyckte skuespelarna nog att jag inte var så intresserad i dem. Och som du vet så skuespelare, och speciellt de kvinnliga, de vill älskas. Och det gör jag naturligtvis också. Men bara på deltid. Och det är inte nog för skuespelare, fann jag ut av. Så därför så har jag så ändrat min karaktär. Så när jag nu älskar jag dem på heltid. Ja, jag tänkte på om just den här filmen som du har bakom oss nu, Europa. Om du där försummade skådespelaren, eller att tekniken där tog över hand. Jag menar, det måste ha varit svårt som skådespelare att spela in den. Ja, jag var måske lite för hård med skådespelaren där, det inrömmer jag. Men jag syns jag är bättre nu. Jag syns du inte jag är bättre nu? Jag tycker du verkar underbar, men du regisserar mig ju inte nu. Nej, men det gör jag aldrig. Inte mer. Jo, jag skulle vilja att du berättade om Dreyer. Dels om du har blivit inspirerad eller påverkad. För du sa till exempel att Medea, det var en gammal teknik. Jag vill säga, Dreyers egen teknik var ju mycket sådan stillfärdig. Det var inte, han hade några teorier, men det var inte sån sensationell teknik.
Men det som jag så har gjort med det för exempel, det är... Ja, varför tog du den? Ja, men, ja. Ja, men det var närmast blackmail. Jag tog den därför att någon annan ville ha tagit den ellers. Va? Och det tyckte jag, det var liksom för... Det var för slemt att se någon annan göra den, så gjorde jag den. Men jag vill säga, jag blev måske inte så direkt inspirerad av Dreyer annat än jag är inspirerad av hans sätt att vara regissör på. Fordi at jeg mener, han har været et meget ærlig regissør på den måde. Han har aldrig gjort det oplagte. Altså han har altid gået imod, hvad skal man sige, det som var modern. Da han gjorde den første talefilm, han har gjort en del stumfilm, og så da han gjorde den første jydfilmen, der var der næsten ingen jyd på. Og det var jo ligesom interessant, fordi alle andre amerikanske regissører, hvad som helst, da der kom jyd, så var der musik og effekt og hvad ved jeg. Men Dreyer, han sagde, nej, det skal være bare lige det. Der er tre replikker, eller sådan, det er vampyr, jeg tænker på, som han gjorde. Der er lige det grønne musik. Dreyer, den gamle amatören och dysterjöken. Det där, det var bara gamle klärker. Han går igen här. Men man kan ju säga att det är rätt på sätt och vis att Dreyer var tråkig. Han var ju som person, tror jag, otroligt tråkig. Han var ju en kontorist, ikke? Men jag vill säga att han var till forskel från Björkman, som ju är... Hvad skal man sige, en mand, der har åbnet sig altid, og altid talt meget om sin personlighed, og var en rigtig auteur måske på den måde. Så Dreyer har været mere en mystiker. For eksempel den sidste film, han har gjort, som i øvrigt i Danmark ingen tygte om. Absolut ingen. Han havde stor, stor modgang. Altså, han blev latterligt gjort i Danmark i høj grad. Men på den sidste film, han instruerede ikke skuespillerne. Han hypnotiserede dem. Ventet længe? Ja, for længe. Tilgiv mig, elskede. Jeg skal forsøge. Men han hypnotiserede dem ikke på dansk, men på et eller andet halvhebraisk, som han havde læst. Fordi han mente, at der var en magisk forbindelse mellem skuespillere og regissøren. Elsker du mig? Du skal sige det. Jeg elsker dig. Sig det en gang til. Jeg elsker dig. Konstnärens ämne är att lära folk att se, att känna, att utveckla deras hjärtan. Det är rena rama nödvändigheten, ett slags försörjningsplikt. Gunnar Ekelöf. Det måste väl stämma för dig som fotograf också. Jag menar, vad är det viktigaste för dig i ditt arbete? Ja, jag kan säga att i början så var det tekniska. Men senare förstod jag att det betydelsefulla, det är för en fotograf att han ska vara kompositioner och ljussättning, och framförallt kanske ljussättningen, för den är man liksom ensam om. De säger att en fotograf skulpterar med, ja, ljus, det är det du menar. Ja, just det, precis. Ja, men det är här det kommer sig. Ja, han, det är det ljuset. Då skulle det inte vara så farligt. Ja, då har vi det där. De har undersökt. Ja, men det är lite för mycket där månaderna. Men tänd det där nu, hur kan du alltså hålla för det här? Nej, det var det jag tänkte nu. Vad är den bästa egenskapen som Ingmar Bergman har som regissör? Ja, det är ju det.
att han redan i manuskriptet så har han gett saker som han talar om. Det är inte bara dialog så. Så när man läser ett sånt manuskript, då vet man hur man ska känna atmosfären. Då går det inte att komma med massor av ljus, utan då ska man ha det här lilla ljuset, stearinljus och så vidare. Så det är magiskt. Där ligger hon, den vackra flickan, den stackars Arabella. Hon vet inte vad som väntar henne. Hon är ensam. Hon är ensam i hela huset. Åh. Hennes mor är död och hennes far rumlar med oredliga kompaner. Vem kommer där då klockan slår 12 i slottstornet? Blir rätt. Åh. Vad är det för en fasansfull vit gestalt som svävande på månens strålar närmar sig min bädd? Min döda mor. Det är min mors ande. Du har ju jobbat med de här de nybyggarna så att säga, ja, inom film. Bland annat Julius Jansson. Ja, just det. Hur var det? Ja, det var ju väldigt underbart att få arbeta med honom, för det är ju han som har så betytt som väldigt mycket för den svenska filmfotograferingen. Jag var så väldigt glad över att en gång få vara assistent till honom. Och han gjorde det väldigt enkelt, som de gjorde i den tiden med dem, när de bara vevade. Jag gör mina belysningar och mina kamerainställningar och jag talar om för aktörerna att gå så, gör så. Där ska ni gråta, där ska ni vara ursinnig. Och vi håller på som helvetes jävlar och vi ger inte upp. Så en kväll så sitter ni där och har vi tur så skrattar ni när vi har bestämt att ni ska skratta och gråter när vi har bestämt att ni ska gråta. Ja, allt det där känner du ju till, Charlie. I hela gåtan. Så det där kan han, Bergman. Det där vet han en hel del om. Hungern. Ja, första gången jag tittade in till honom, det var 1965 på Fårö. 14 år efter min död. Han satt och skrev för någon sorts uppsats. Ja, han hade fått något pris igen som han skulle tacka för. Ormskinnet, kallade han sin epistel. Förbannat bra titel, va? Och den första meningen skulle jag ha kunnat formulera själv. Mm. Om jag hade haft hans formuleringsförmåga. Det konstnärliga skapandet har alltid hos mig manifesterat sig som hunger. Det tjatas ju så mycket nu för tiden om konsten och litteraturen och höja ribban och allt det där skvalpandet. Ja, man har ju läst hans oförgripligheter i bladen. Och varsågod, herr Lipsilum Sjöström. Och för helvete också, herr Överbögen Stiller. Varsågod, kejsare Charlie. Med barnets hela uppdämda hunger har jag kastat mig över mitt medium och i en sorts ursinne förmedlat drömmar, sinnesupplevelser, fantasier, vansinnesutbrott, nevroser, troskamper och rena lögner. Min hunger har alltid varit ny. Jag var en idiot som stannade i Sverige. Filmen är ju ett internationellt medium. Jag skulle åkt till Danmark och filmat med Di Asta. Asta Nielsen, det är en kvinna med former.
En formbar aktris, menar jag. Vet ni vad ni påminner mig om? Nej. Jo, om en vinervals. Leende och ändå full av vemod. Ni påminner mig om en melodi från den tiden då vin ännu var en lycklig stad. Ja, ni är poet. Det blev man där nere. Den gången. När det skymde om kvällen. Man strövade omkring utan mål. Man bara drevs med folkströmmen. Leende ansikten skymtade. Caféerna fylldes till trängsel. Du har ju upplevt en legend på väldigt nära håll. Ingrid Bergman då, höstsonaten. Hur var det? Jag tyckte att hon var fantastisk. Jag satt ofta lite tyst och såg på henne. Inte nödvändigtvis som skådespelerska, men som kvinna, och tänkte, aj, det är en kvinna som jag verkligen beundrar. Hennes sätt att tala om fortiden, om ett smil, och det hade hänt henne så mycket tråkigt och sånt. Och när hon berättade historien så var det med ett stort och glatt smil. Men det var ju två legender i den här filmen, Höstsonaten. Den ena är ju Ingrid Bergman och den andra är ju selvfølgelig Ingmar. Mm. Det stora, stora geniet. Ja, visst, hon har en klocka på natten. Här ska du se, Lena, så ska du få min armbandsklocka. Den fick jag av en beundrare som tyckte att jag var dålig på att passa tiden. Äter Lena middag med oss? Nej, jag brukar gärna huvudmålet mitt på dagen. Hon bantar förresten. Hon åt alldeles för mycket på sjukhuset. Och alldeles för mycket på sjuken. Det kan du säga, det är skoj. Det är skoj med henne. Så du, just det där att du tar i henne ordentligt, förstår du? Men tycker man, du, kan man lista på mig? Ja, det kan, visst kan man göra det. Och något alldeles, och så skrattar ni och så tittar ni tillsammans. Tittar på något alldeles, förstår du? Hon åt alldeles för mycket på sjuken. Ja. Och nu kommer jag på en sak som faktiskt rör mig lite. För jag har en skådespelerskeklubb i Oslo, och där blev Ingrid Bergman inviterad en dag, och vi har aldrig andra gäster, det är bara oss sju, det var ett heligt tal, men hon skulle få komma, för hon var legend. Så satt vi där runt bordet och vi skålt och vi spiste, och det var så fint, och plötsligt så slog hon på glasset och så reste hon sig och så sa hon, jag har aldrig upplevt detta i mitt liv. Jag har aldrig haft en meninderklubb. Tack för att jag fick lov att vara med. Och plötsligt så tror jag att vi andra kände att mitt i allt detta som hon hade fått vara med på som legende, så fanns det också stora hål, savn. Mm. Du har skrivit, skapar man något måste man våga förväxla sig själv med skaparen. Man måste våga konversera med det högsta. Gäller det alla konstnärer? Gäller det dig, mig, Ingmar Bergman? När jag skrev det där så tänkte jag främst på regissörer, främst på två stycken. Det var Ingmar och Tarkovsky. Och jag tycker något ligger i det. En regissör måste vara sunt högfärdig och sunt ödmjuk. Och det är man väl som skapare.
ödmjuk inför sin egen skapelse och högfärdig över att den är så duktigt gjord. Mm. I din bok Rollen har du beskrivit Ingmar Bergman som jag så gärna skulle vilja att du läste. Ingmar var häpnadsväckande färdig från början. Den häpnadsväckande känslan för rörelsen. Den häpnadsväckande förmågan att läsa innantill. Den häpnadsväckande auktoriteten. Den häpnadsväckande manipulationsförmågan. Den häpnadsväckande fantasin. Den häpnadsväckande människokännedomen. Den hemlighetsfulla kunskapen. Möjligen väsnades han lite mer. Metoden att bryta motstånd har kanske förfinats med åren. Han har utvecklat. Han har gudskelov inte utvecklats. Han har alltid varit besvärande och hänförande omogen. Han har organiserat sin omogenhet bättre, bringat reda i dess kaos, disciplinerat den. Som många stora regissörer är han en frustrerad skådespelare. Men ibland lyckas han spela mogen ganska övertygande. Dessutom är han inte mer än några 70 år gammal. Hur ska man vara konstruerad för att vara en riktigt bra skådespelerska eller skådespelare? Ja, ska man vara en bra skådespelerska ska man nog vara lång och tjock, tror jag. Ja, det finns en massa saker att säga om det. Det man ska ha tur och man ska ha en bra fysik och man ska ha fantasi och man ska ha fantasikänsla och man ska ha allting. Sen tycker jag att om man frågar vad är det som präglar de lite mer unika skådespelarna? Det finns ju några som är verkligen märkliga att titta på. Det tror jag är faktiskt en talang för att vara närvarande. Det är en närvaro som är gåtfull. Varför kameran älskar dessa människor så. Det är som kameran etablerar ett kärleksförhållande med dem. Och hur de så än ser ut och vad de än gör så är de oemotståndligt närvarande i bilden. Där finns en hemlighet som jag tror är viktig. Nature landscape has always been one of the greatest inspiration we have in Iceland for our filmmaking, because we don't have so much money to make big sets, so we have to use nature a lot. But we are beware of that if the story is weak, the landscape is strong, so sometimes it happens that the nature kills the story. Nature or the atmosphere that can be created by light or can be very useful for us. And if you stand in the middle of nature in Iceland, you feel a lot of motions. You can feel that something terrible happened at this place, or you feel a lot. And but you don't understand anything, but you feel a lot. One of the reasons I make films is to make supernatural things look natural, because I believe that the adventure takes place in reality. And I think the Icelandic landscape is a perfect to create this supernatural atmosphere.
And also we have this problem, we have, don't have any Indians in Iceland or black people, so we have to create an enemy sometimes in our film. And the nature is always the enemy, man against nature. Icelandic cinema is very young to speak about. It started 79, and so we have only been making films for 15 years, and I think the roots are in literature, because we have a very strong literature tradition, as you know, because we taught Scandinavian people how to read and write. And most of the filmmakers that were educated here in Scandinavia came home to Iceland in the 80s, and they thought it was the duty to film the sagas or Laxness, our Nobel Prize winner in literature. Jag vill ge dig några ögonblick som du kan betrakta. Jag vill inte tråka ut dig. Jag vill behaga dig, överraska dig och göra dig orolig. Jag vill helst inte visa dig något som du är van att se. Jörgen Lätt. Stefan, nu säger jag så här. Arne Suxdorf. Vad säger du då? Då säger jag guru och läromästare. Det var nämligen så att när jag var 14-15 år så tog jag min cykel. Cyklade hem till Arne Suxdorf som bodde alldeles nära där jag bodde. Knackade på dörren, frågade om jag möjligen kunde få arbeta när den här berömde farbrorn gjorde en film. Och då skulle han göra en film som heter Pojken i trädet. Då blev det vår filmskola. Han har lärt mig en jävligt bra grej alltså, om dokumentärfilm. Nämligen att det gäller att hitta den rätta balansen mellan sanning och poesi. Och det där är jävligt intressant, därför att dokumentärfilm är inte, som många tror, identiskt med cinema verité. Det vill säga att en filmare ställer sig med sin kamera i ett hörn av verkligheten och filmar av det han ser, sätter ihop det i den ordning som det är filmat, och att det därmed blir en objektiv sanning. Så är inte dokumentärfilm. Dokumentärfilm är min bild av verkligheten. Min version av sanning. Det finns ingen annan poesi än den verkliga handlingen. Det är ett citat av Pasolini. Mm. Det kan nog förresten slå mig gälla för hela den tradition utav dokumentärfilmer som jag och Arne Suxdorf tillhör. Den tradition som har Flaherty som fader. Därför att Flaherty, tror jag man kan påstå, myntade begreppet den kreativa dokumentärfilmen. Den tradition där filmaren är synlig, så att säga.
Och jag tror ju fortfarande att film kan ha en sån funktion där den griper in i verkligheten också. Jag ser ju på mina filmer som någon slags motståndsfilmer alltså. Jag reagerar på saker som kränker livet. Va? Då använder jag filmen för att uttrycka någon slags motstånd mot den här utvecklingen då. Under den perioden så dog ju 30 stycken utav de här runt mig i överdoser. Det var verkligen som ett slagfält alltså. Jag vill med dokumentärfilmens hjälp ge dem som inte har någon röst röst. Vare sig det är en småbonde i Skåne eller några samer i Lappland eller någon utslagen narkoman på Plattan. Jag tycker alltså att dokumentärfilmens plats är rännstenen. Vad skulle du göra om du skulle göra film just nu? Det är ganska enkelt. Jag skulle kunna ta vilken gubbe som helst här och göra en film om. För att varje människa har sin historia. Det är nämligen så att en bra dokumentärfilm, det får du om det är en bra relation mellan den som står bakom kameran och den som står framför kameran. Bra definition på vad som är en dokumentärfilm. Det finns tre kännetecken. 1. Julia Roberts är inte med. 2. Om du kommer in i en salong som är helt tom, då kan du göra fan på att det är en dokumentärfilm som visas. Och 3. Ingenting händer. Ja, det finns ju inga dolda genier, anser jag. Arbete, arbete. Det är det som görs som räknas. Men jag har ju minst 3 olika filmuppslag som väntar. Charlotte och döden, hunger, olycksfall. Hur många hinder ytterligare ska ni lägga på mig? Jag har ju bjudit ett kilovis med manus. Det var stora förutsättningar, Gerd. Stora förutsättningar. Nu talar man ju mycket om att man ska släppa fram problemen. Alltså, kriget skapar ju en viss marknad för problemfilm. Och vi har ju en linje, vet du, med lustspelen. Och så har vi en linje som vi kallar ångestfrihet. Och där skulle det passa in. Det skulle passa in definitivt. Underbart. Låter kolossalt. Ja. Nu är det att bolaget vill bara släppa fram en ångestfrihetfilm i år. Och det blir min. Tyvärr. Men jag tänkte att du kanske vill arbeta mer praktiskt. Lära dig själva uppbyggnaden. Så jag tänkte föreslå, om du tar något emot dig, att du arbetar som skriptgull hos mig. Jag visste det här. Så kunde ju du och Arne arbeta som B-foto, så kunde ni... Bli inte här nu, Jack. Nej. Men du kan väl ta och slicka den här kalkylerande smarta skiten i röven.
väldigt snyggt uppgjort. Jag började med att vara kameraassistent på kortfilm. Hos Bjarne, min man, som gjorde en kortfilm. Och så efterhånden så blev jag medregissör. Vi gjorde spelfilm. Och så slutade med att göra min egna film. Men det var svårt, fordi på Nordisk Film, hvor vi började, der ville direktøren ikke have flikker, for der var altid så mye med, og så blev mændene forelsket, og de blev forelsket, så vi ikke havde alt det brug. Så bør jeg som kameraassistent på kortfilm. For mig var det heller ikke vanskeligt. Jeg havde jo fantastiske forbilder. På den tiden så var det kvinder, som lagde de bedste filmene i Norge. Det var Anja Brein, Vibeke Løkkeberg, Laila Mikkelsen. Og så havde vi også haft i Norge pionerer, som havde startet tidligere, som Astrid Henning Jensen har jo været og lagt en veldig succesrik film i Norge på tidlig 50-tallet. Og vi havde Edith Karlmar, som gjorde 10 store norske filmer på 10 år fra 49. Hun er så besvimig, jeg ser. Er du fornøyd nu? Du sånn, du skal beie hovedet så lukker igjen øynene. Nå er du fornøyd. Ja. Før så var det liksom jeg som fant på ting. Og før så så han meg hvertfall han kom hjem. Men nå så er det akkurat som jeg går i ett med tapeten. Hvilken tapet er det? Blomsterne. Så er det samme tallerkene hver eneste dag. Ut av skapet, ned på bordet, ut av bordet, ned i oppvasket, opp i skapet, tre ganger om dagen. Akkurat de samme tallerkene. Jeg har en sånn tallerk som jeg har hatt siden jeg var bitte liten. Med bildet av en dame som mater med kylling i. Og det bildet har blitt veldig slitt etter hvert. Når det er helt utvisket, så er jeg helt dab. Hva er klokka? Altså, jeg personlig er interesseret i mennesker og menneskers relationer. Og hvis man gør det og er heldig, ikke, så går ens film ud i verden, fordi det er det samme. Altså, menneskelige relationer er der altid. Lige med hvilket land man kommer fra. Jeg er ikke særlig nyskabende med bilden. Det er klart, at jeg forsøger at gøre og har nogle gode fotografer. Ikke? Det er meget vigtigt at have en god fotograf. Så jeg forsøger, men det, der virkelig interesserer mig, det er personerne. Du da, Eva? Det kommer lidt an på, hvilket projekt det er, jeg arbejder med, men jeg har lagt filmer, hvor jeg har været kanskje for mye opptatt av form også. Hvor bilder, altså hvor billedkompositionen, men hvor billedkompositionen for så vidt har haft noget med fremdriften af fortællingen at gøre. Amerikansk film har jo altid været väldigt dominerende. Og tror ni at det havde været någon skillnad på film i dag, om til eksempel Warner Brothers, MGM, om alle havde haft kvindelige chefer, at det var kvinder, som havde styrt, tror ni at det havde været annorlunda? Jamen, det synes jeg er noget pjat. Det er vanskeligt at sige, om filmens historie havde set anderledes ud. Jeg tror kanskje det ville været et lidt andet repertoire. Men så det er klart, at samtidig så er jo halvparten af publikum kvinder. Ikke sant? Så på den måten så har vi vel været med på at styre repertoaret.
a magical moment of filmmaking, isn't it? Normally the audience come in the bar, especially in a bar like this, and you have no idea, and then you sit in the bar and table, and then comes, and then you know exactly how it should look, and you know if it's black and white or color or whatsoever, and how is the production, how should it look, and how much does it cost, and everything. You could write everything in the paper note. It comes out exactly like the first idea, but you never know when the idea came and why and when. In that time, they had no curtains in cinemas anymore. And I wanted to have the curtains in the film because they had never curtains in the front of the screen. So I made some curtains in the film to be sure that they are curtains. Yes. I used to hate this 70s style of having a screen, which is a little bit like this. No curtains, and not the sound of curtains to remove from real life to magic. Ilta. Ilta. Minne mennään? Päätä sinä. Erta, yksin. Ivari, 27. Ivari, 19. I have noticed afterwards myself that I imitate the work of some artists, never very rarely filmmakers, but writers and painters. And Edward Hopper is one which I noticed. I was in Coney Island, New York, was shooting the Moses film, and I found myself to watch for the bar where he painted that in the corner bar, which is the round window, and so I was there. You have to find me this bar, and this kind of bar, not the same, but this kind of a bar. And already when I wrote the scene, I had that it has to be Hopper bar. That's how I talked to the crew anyways, that now we cut from Kurosawa to Sergio Leone.
There's no more stories and there's no more... The problem is script writing and so on, and scriptwriter said that, well, it's hard work. It's not hard work, you just keep your eyes open and the stories everywhere in this bar, I guess. There's... Well, as Sam Fuller started his film called, I think, Shock Corridor. There are millions of stories in this city, and this is one of them, which is good. Only thing you understand in culture is television. You should go home and watch your television. You don't even understand how to be silent. Be silent. No, I don't like my television. I don't know which mark you have. I don't have the time for that. Go and drive your truck away. Go to Switzerland, but forget cinema. You're a crazy man, you know. Who is crazy here? It's not me, eh? Almost you crazy. Are. I'm almost crazy. You are. You have to see your eyes. Oh my God. Look in the mirror. My God. And you see that? You have an heart attack, I think. The mirror was made for dandies, eh? Jeez. Oh, you're like Lima Barry, but always talking, no? You look like a mood in cinema, eh? I hate you. That's the privilege I have. Oh, that's a privilege you have. If you wouldn't be brothers, I would kill you. A car with a pretender's face you have. Driving a truck. Huh? You can't even drive a bicycle, huh? Can you? God, I hate you. You look like a man from the actor's school. Least traspect of this stuff. Huh? You're gonna make me angry, you know that? Just please, please be silent. Don't say a word. Filmen fyller 100 år i år. Vad tror du om de nästkommande 100 åren för filmen? Ja, jag vet inte om de nästa, men jag vet om framtiden, eller hvis vi ska sammanligna med för exempel maleriet, malarkonsten, så börjar det väl med någon där liksom ritar det på en grotta någonstans i Frankrike eller vad fan det var de var. Och där og det har de sikkert gjort i mer end 100 år, vil jeg tro. Ikke? Først så bøjede det med, at jeg lige så der gang, og så mere kom det til at ligne en okse, eller hvad det var. Så hvis vi sammenligner med det, så må man sige, at der hvor malerkunsten er i dag, som er adskillige 100 år senere, så kunne de folk, der har lavet de her små ritninger, de har jo ikke kunne forestille sig, hvordan malerkunsten ville se ud i dag. Og på samme sæt tror jeg, det er med filmen. Vi er kun 100 år henne. Vi er kun, hvor vi lige akkurat er bøjet og får det til at ligne en okse. Så jeg ser meget optimistisk på fremtiden. Men det er klart, at man bør tænke sig om. Ikke? Ja. Jeg har ikke mere at sige. Ingmar Bergman har sagt: en människas ansikte i dessa stumfilmer, ett ansikte, en skuggbild på duken som plötsligt vänder sig mot en och betraktar en. Det är det mest hänförande i hela filmkonsten. Man kan se ögonen, tusentals små muskler och nervtrådar, huden, näsan, munnen. Och man störs inte av något ljud. Man blir själv en medskapare.